välkomna tillbaka till fru Reinholds vloggkanal. Gud, jag är verkligen så ledsen över att det har blivit så himla lite vloggar de sista veckan, tror jag. Jag kan inte minnas när vi gjorde en vlogg senast, men det har varit kaos. Jag mår fortfarande... Alltså det som är jobbigt är att jag är så fruktansvärt orolig över att det ska hända någonting med Shaggy. Jag är liksom konstant orolig. Jag kan liksom inte säga att jag, nej men nu är jag inte så orolig. Jag är orolig hela tiden. Som ni vet så har vi satt upp kameror och de kollar jag på hela tiden. Dygnet runt, mer eller mindre. Jag är i stallet nästan hela tiden. Inte just nu. Nu har jag varit där på morgonen, men nu ska jag ner till stan för jag måste hämta lite saker i Göteborg. Men så känner jag att jag vet hur mycket ni gillar våra vloggar och jag vet hur mycket ni betyder för oss. Så jag känner att jag måste vlogga idag. Ihop med allt annat. Som ni ser, det kommer ju upp filmer. Men det är ju en massa filmer som vi gör som är jobb. Och det... Ja, som sagt, jobben måste ju upp. Men det är ju mer personligt med de här vloggarna. Jag kommer ju mycket närmare er. Och ni kommer mycket närmare oss med en vlogg. Sen så älskar jag våra samarbetspartners. För de är fantastiska. Och det är jättekul att göra alla de videorna vi gör ihop med dem. Men det här är ju... en och skär bara vi. Men jag hoppas att ni mår bra. Och jag är ledsen att jag inte hunnit svara på alla frågor som har varit. Jag brukar ju vara bra på att svara på kommentarer, men jag har varit jättedålig sist och jätteledsen för det. Men jag som sagt har inte haft ork. Och det är egentligen inget ursäkt, för att jag menar, ni orkar ju med oss. Så att det är klart att jag måste orka med er lika mycket tillbaka. Men jag lovar att bli bättre. Eller jag ska försöka. Jag gillar inte att lova saker. Men jag ska verkligen försöka. För botten av mitt hjärta. Att bli bättre på att svara er. För ni är fantastiska. Hela bunten. Men nu är som sagt jag på väg ner till Göteborg. Och ska till Sara Home. Och hämta en sak inför imorgon. Det är väl det. Och sen så ska jag hämta, klockan är nu redan 11:45, så jag ska ta lunch och så också i stan, tänkte jag. Och sen så hämtar jag barnen 3:30 och sådär. Ja, det är väl där vi är, tror jag. Men vi ses om en stund, vi ses nere i stan. Gud vad ljus det, jag behöver glas. Så. Hej så länge. Hej allihopa, nu är jag inne på Lindex och ska kolla på lite Lucia-kläder till barnen. Hailey vill vara Lucia och tänker att Chloe kommer få tomte. Just att bestämma det, men jag tror det blir bäst att få en tomteluva sådär på sig. Så, nu har jag fått handlat lite på Lindex. Det blir faktiskt också två julklappar till Hailey och Chloe. Sådana här rådjursdräkter som har funnits på Lindex, som har fått in mer i lager. Och de, alltså, gud, jag hatar att ta fokus bakom, men jag är ju här. Så det ska de få, och nu ska jag till Sara Home, och den ligger ute på kompassen. Stress, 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 sommar. This city has a special morning voice. Speaks to me through an open window, masquerading as noise. 10 million people waking up. Somehow I'm the lucky guy who gets to make you a coffee cup. Skuggigt. Hej kompisar, nu har jag kommit till Kungälv igen. Det gick jättefort. Men jag var i stan och fick hämtat ut det jag skulle göra på Sara Home. Och så fick jag handlat på Lindex. Och sen så gick jag åt sushi och sen så åkte jag till hästar. Och nu är jag på Maxi. Jag känner att jag har tappat det här med vloggen, jag glömmer av att filma. Men nu ska jag gå in på Maxi och hämta ut ett paket. Och så ska jag gå in och handla lite saker till tjejernas adventskalender. Och sen ska jag åka hem och greja lite innan jag hämtar dem igen.
Jag har lite mail och så jag måste jobba med. Och ska gå upp till Kägge också och pussa på han, godingen. Så jag går in på Maxi och kommer snart. Hejdå! Du, är mamma borta en sväng? Ja, mamma bara gå en sväng. Ja. Ni är lika stora. Ja, ni är lika stora. Sötisar. Hej älsklingar! Nu så har jag jobbat. Hjälp Petta! Har ni haft det bra att singla idag? Ja. Håller ni? Jag kan bara gå själv. Akta nu så inte det går sönder. Hur springer han till pappa då, Chloe? Pappa! Pappa! Mamma, ska jag ta upp din mössa lite? Så. Jag prill. April, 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 din dumma sil. Tog Fia. Men Chloe, varför ska du gå där uppe för? Nej, kom nu Chloe, fel håll. Kom med. Pappa är ju hemma. Kom. Bra, klara, färdiga. Go! Vad gör ni älsklingar? Skärsmack. Håller ni på att göra en liten film eller? Ah. Akta fingrarna! Ni skojar! Kolla då! Det är ju gammalt Eli, han bara luras. Jag bara lurades. Men ni håller på att göra en film med Skåne med er, va? Mm. Kul. Inte kniven uppåt. Nu bygger vi då pepparkakshus. Hej allihopa, har du sett på verkligen? Ja. Så. Ja, ja, det ser ut här. Så ja. Då har jag satt ihop den. Ja. Lite av delarna gick av så att pappa släppte ihop dem där. Ja, va? Ja, det var den. Ja. Det är inte så jäkla lätt. Nej. Och fraktumtåliga saker. Ja, och när mamma skulle göra det så gjorde hon så här med pepparkakshuset. Gjorde hon det? Ja. Så det skulle kännas som det här var helt. Ja, men nu gjorde mamma sönder det. Ja. Nästa gång ni köper pepparkakshus. Så då kommer du och jag köpa det. Ja. Tror. Så att jag kan gå runt och visa. Visst är det bättre? Här ser jag lite bättre. Det måste ju någon göra. Jag gör det för att det är så himla varmt. Ja, det måste bli. Och du bränner dig på sockret. Ja. Och här är till Lekluis. Akta varmstans band. Jättroligt att pappa hade hållit dem hela. Nej, för du skapade väldigt mycket på det här. Nej, du skruvde så här lite försiktigt i sidan. Bara om det knastrar inte. Nej, var det försiktigt mamma gjorde det? Nej. Oj då. Skedet smälte. Var det plastigt? Ja. Jag filmar pepparkakshuset. Snyggt. Ja! Snyggt för dig. Fint du blir älskling. Här var den. Nej, Chloe, det är inte salva. Det är godis. Vill du smaka? Det var fint tänkt. Hon smörjer med. De går inte smörja med det. Vill du med? Vill du smaka den? Det
så jag ska smaka på nu. Det här. Är tanken att du ska dekorera det här huset, inte äta upp allting? Nu ramlar din dekoration över, Elin. Den är mycket godare. Mm. Det här är bra. Nu kommer jag slänga den. Ja, vet ni vad jag ska göra nu då? Nu ska jag åka till stallet. Så får ni dekorera själva. Herregud, mina dekorerar. Är du med Chloe då eller? Nej, det gör jag inte. Jag ska ut och gå med Shaggy. Går inte så bra för mig, Ben. Det är inte så bra? Jo, lite grann. Lite bra? Mm, lite kall. Ja, äter du mest godis och sånt eller? Mest. Eller får du på någonting på ditt tak? Ja, lite grann. Men det ser fint ut. Mm. Vad ska det likna? Jag ska ta att det nonstop. Ja. Har du någon tanke över hur det ska bli eller? Mm. Ja. Typ så här. Alltså typ så som det är på bilden, ja. Typ lite sånt. Ja, men det är lite ganska likt. Mm. Inte riktigt samma färger. Nej, nej, men det kan man inte få. Nej. Det kan bli bra ändå. Det blir bra idag, ja. Det blir ju bra när man gör sitt bästa, eller hur? Ja, det blir ju bra när man gör sitt bästa. Jag vet inte om det kommer vara mätt i alla fall. Vad gör du? Det här är pappas. Snyggt. Som ni kanske inte ser. Snyggsidan, ja. Grymt. Mm. Grymt bra jobbat. Nu ska jag ta en godis. Mm. Hej allihopa. Åh, jag är så jäkla trött. Gud vad jag ser ut. Vad är det här liksom? Ja. Jag sitter i alla fall nu och klipper en film som vi har gjort nu ikväll eller eftermiddag. Som kommer förmodligen upp till helgen tror jag. Det är ett samarbete vi har med Skåne Mejerier och deras jordnära sortiment. Men jag tänkte att vi klippa den här vloggen också så den kommer upp idag. Så ni får se. Ni vill ju ha mina vloggar och, eller våra vloggar. Så att, men vi har varit istället nu på eftermiddagen och kvällen och gått lite med Shaggy. Och jag tycker det verkar bra. Det kom lite sårvätska nu från såret under magen och det gjorde mig lite orolig. Men jag tror inte det ska vara någon fara. Jag ringde till veterinären bara ifall och matt för att kolla. Men det verkar lugnt. Men vi ses imorgon. Så får ni ha en jättefin kväll. Puss på er. Hejdå. Tusen tack för att ni har kollat på det här klippet. Glöm inte tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hejdå.